46, eller 43 och 46 naturligtvis. Okej. Okay. 43. Värdet i kronor för en x. Hur gammal bil avtar enligt funktionen? Så har vi y. Är lika med 250 000. Multiplicera med 0,9. Den sjunker 10% varje år. Bestäm och tolka. Har vi A där. A. Skulle tolka i 3. Det vill säga efter 3 år. Eller x är 3. Så har vi 250 000. Multiplicerar 0,9 upphöjt till 3. Så får vi 182. Tusen 250. Jag har skrivit 2,5 miljoner. Jag ska göra en gång till, men jag tror det är sant. 250 000 multiplicerar 0,9 upphöjt till 3. Kronor. Så efter 3 år, jag behöver inte skriva, eller ja. Efter 3 år. 3 år. 3 år. Är bilen värd så mycket? 182 250 kronor. Eller bara 182, cirka. B. Vad är B? I-prim 3. Så vi måste ha I-prim först. Så är 250. Multiplicera med 0,9 ln först. Så att det blir lite konsistent. Ln av 0,9 multiplicera med, vad blir det? 0,9 upphöjt till x. Så y prim 3 har vi 250 000. Multiplicera med ln 0,9. Multiplicera med 0,9 upphöjt till 3. Så 250 000 multiplicera med ln av 0,9 multiplicera med 0,9 upphöjt till 3. Så har vi negativ 19 202 kronor per år. Så vill man skriva så efter 3 år sjunker bilens värde med 19 202, cirka bara den här, kronor per år.